Så har Erik frågat om jag får säga, om jag kan säga någonting om mig själv för de som inte har varit här på lördag eller i förmiddag. Och vad ska man säga om sig själv? Jag är mycket, mycket yngre än jag ser ut. När folk hör att jag bara är 63 så säger de, är du verkligen inte mer? Nej, så jag är 63. Jag är gift med Turi som sitter här. Hon är mycket äldre än hon ser ut. Jag mötte Turi när hon var 14, jätteumogen. Jag var övermoden, var 15. Så vi har varit kärster i 48 år och har haft 43 års bröllopsdag den här veckan. Vi har 5 vuxna barn, 11 barnbarn. Sen så har jag varit pastor i Fläfjärdkyrkan i Oslo tillsammans i 33 år. Jag har varit föreståndare, jag har varit ungdomspastor, jag är pastor. Och sen så har jag gjort tv på TV2 i Oslo och i Norge i 25 år som TV2-pastor. Behöver jag säga mer? Nej, det räcker. Ja, det räcker. Så har jag fått vara med på den här Vision 2018 och det har varit en fest för en norrbagge att få vara med på det. Och så har man alltså gjort en sättning, ett uttalande, ett meddelande som jag tycker så mycket om. Och jag hörde ju Niklas predika igår på visionspredikan att man kunde ju sagt att man ska göra andra till medvetna efterföljare. Men om man blir det själva så är resultatet att andra blir berörd av detta. Men om man inte blir det själva så händer ju heller inget med någon annan. Så jag tycker att fokus är så bra och jag tycker att man skulle säga det här tillsammans nästan som om man vill det. Och nästan som man skulle tänka, det här är ju en vision för 2018. Ska vi säga det på det sättet? Nu, i Jesu namn. Ja, det var inte dåligt. De låg lite föran där, lite snabbare. Ska vi ta det tillsammans igen nu? Vi vill vara medvetna efterföljare till Jesus Kristus. Vi har ju blivit digitala efterföljare eller följare, de flesta av oss. Vi följer bloggare, vi följer de som twittrar, vi följer de som är youtubare. Vi är efterföljare till folk på Snapchat och på Facebook. Alltså vi följer och vi frågar varann, vem följer du? Och så frågar vi varann, hur många följer dig? Och Jesus fick ju många följare och fick många likes. Men han ville ha efterföljare som var medvetna. Och de var inte så många i början. Men nu har det ju blivit en hel del. Och jag tänkte att vi skulle läsa tillsammans från Markus 1. Och ni läser bättre svenska än mig. Så vi gör det tillsammans nu i Jesu namn. När han gick ut med Galileiska sjön fick han se Simon och hans bror Andreas stå vid sjön och kasta ut sina kastnät. För de var fiskare. Jesus sa det till dem, kom och följ mig. Jag ska göra er till människofiskare. Och de lämnade genast sina nät och följde honom. De här enkla orden startade en revolution. Med de här enkla orden startade Jesus en revolution. Det kunde varit ett kommando. En befallning, för han är himlens och jordens skapare och har all makt i himmel och på jord. Så på ett sätt har han rätt att kommandera och befala. Men jag hör det inte som en befallning. För man kan säga nej och man kan säga ja, men man får välja. Därför lyssnar jag in det, inte som en kommando eller en befallning, men jag lyssnar in det som en invitation. Kom och följ mig. Och den här invitationen, den är först och främst personlig.
Jag vet att någon har problem med att säga att man är en personlig kristen. Men jag vet inget annat sätt att vara en kristen på. För jag följer inte en kurs eller ett program. Jag följer en person. Därför så är det att vara kristen personligt. Därför så är det inte bara siffror av folk som följer Jesus, men det är namn. Vi lyssnar in namn på person efter person. För det är en personlig invitation som du svarar personligen till en relation, till en person. Och därför är det också radikalt. Vi vet att om jag följer Jesus är det inget nytt hobby jag får. Det är inget supplement till livet, någonting vid sidan om, någonting som jag har liksom extra. Men jag vet att om jag följer honom så är det hela bredden av livet som blir präglat av det. Jobbet, fritiden, familjelivet, det är jätteradikalt. Det berör hela livet. Det viktigaste är inte vad jag gör, heller inte vart jag går. Men det viktigaste är vem jag följer. Det är jätteradikalt. Sen så är det livslångt. Det kan vara situationsbetingat när jag tar mitt beslut och när jag lyssnar in kallelsen. Och invitationen, det kan handla om vilken situation och i vilken livsfas jag befinner mig i. Men jag vet att om jag börjar följa honom så är det inte en kallelse för en månad eller för ett år eller för en livsfas. Men det är för hela livet. De flesta av dem som av lärjungarna som började följa Jesus, de fick dö som martyrer. Den enda som blev gammal, riktigt gammal, det var Johannes. Det var inte så att han blev mindre och mindre kär i Jesus eftervärt som äldre han blev. Det är vackert att läsa Johannes när han skriver som gammal man om hur djupt han känner sig älskat av Jesus och hur djupt han älskar Jesus tillbaka. Hör här. Det är inte så att det här är viktigt när man är ung. Sen så blir det mindre och mindre. Det här blir större och större. Det här blir viktigare och viktigare hur länge man lever. Sen så är det visionärt. För vem vill göra något radikalt om man inte får se en vision? Och en vision är ett bild av en önskad framtid. Och det är det Jesus lyfter upp när han kallar Petrus, Andreas, Johannes och Jakob. Så lyfter han upp en vision. Inte vad de ska göra, men vad han ska göra i dem, för dem och genom dem. Och det är ju fantastiskt, de är fiskare. Och sen så säger Jesus, jag ska göra er till människofiskare så nära. Men även så annorlunda. Det är som om man säger, du kan fortsätta på jobbet ditt. Du kan bo där du bor. Du kan gå på det plugget du gör. Men jag ska göra hela ditt liv större. Det ska handla om något mer. Det ska bli något visionärt. Både vad jag ska göra i dig och vad jag vill göra genom dig. Och sen så är det ju så att när han ser Petrus, så ser han ju en hög av lösa stenar. Men så säger Jesus, ja du är Simon. Men jag ska göra dig till Kefas. Han ser ju inte bara vem vi är. Men han ser vem han vill göra oss till. Det är inte bara att vi får en vision för 2018. Men han har en vision för dig. Han har tänkt någonting. Han har sett någonting. Han drömmer om ting. Om din framtid. Och det är den framtiden han lyfter upp. Jag vill göra er till. Nu kan du säga ett halleluja. Tack ska du ha. Det var inte mycket där. Det var inte mycket. Och jag tänkte att jag skulle berätta rätt och slett om den mest kända av alla lärjungarna. Om han som vi läste, Petrus om kallelsens väg och upprättelsen. Och jag är en enkel själ så jag behöver bilden. Och jag har plockat ner några bilder från Free Bible Image och tänker att nej, Petrus han ser inte riktigt sån ut. Nej, men det är helt okej.
bevar dina egna bilder av vem Petrus är. Men i Free Bible Image så ser han så där ut. Och jag tänker, det är okej. Okay. Jag kan leva med det. Jag kan leva med det. Du vet, Petrus växte upp som son av en fiskare och hans bror och han skulle ta över. Det enda han har sett det utav i Genesaretsjön varje dag, för det är där framtiden ligger. Där större båtar, där fler nät och där mer fisk. Det var hela hans värld. Så började en man att komma ner från Nasaret. De sa att han var sonen till tömmermannen. Men han måste vara något mer. För när han talar och när han samtalar så händer det någonting med oss. Han vet någonting som jag inte vet. Han kan någonting som jag inte kan. Så nu har Petrus mer och mer börjat. Inte att se ut över sjön. Men upp över där med skråningen kommer han idag. Och jag tror att han kom ofta och många gånger. Och på ett tidpunkt var Petrus mogen. Om han kallar mig att följa så gör jag det. Och det är ju på samma sätt för oss alla som är här. Vi hör den kallelsen på olika tidpunkt, på olika sätt i våra liv. Men så har några av oss varit i stället på ett möte en dag eller en eller annan plats. Sen så kände vi, nu vill jag inte bara lyssna mer. Ja, visste inte om någon annan på min skola som var kristna. Det hade varit en kristen där, men han hade blivit så mobbat att jag tänkte ingen ska få veta att jag är kristen. Ingen visste att jag var kristen. Sen så frågade några av mina kamrater, Egil, är du religiös? För att jag stal, tack ska du ha. Lite mindre än de andra. Och jag svärde också lite mindre än dem. Sen så frågade han, för den fick en misstanke, är du religiös? Då hade jag lärt mig ett standardsvar, och mitt standardsvar att min mor och far har varit missionärer i Indien. Och det var ju sant. Men det är ju en väldigt dålig ursäkt. Det är som om jag sa, ja, jag är nog lite religiös, men inte min skuld. Det är en slags miljöskada jag har med från hemmet. Och du vet, det är okej när man är 10 och när man är 15. Men om du hade frågat mig på 63 år, Egil, är du lite religiös? Ja, du förstår att min morsa och farsa har varit missionär i Indien. Så tänker, har du ingen självstiga tankar? Har du inte tänkt något om tro själv? Och jag vet ju inte vem du är, om det är på grund av frun eller på grund av barnen eller på grund av kamraten. Det vet inte jag. Du vet det själv. Men på en eller annan tidpunkt så handlar det om, vad vill du när Jesus kallar dig? Kom och följ mig. Att bli en medveten efterföljare till Jesus Kristus. Petrus hade det i sig att han både blev en efterföljare och en ledare. Han blev en ledare på det sättet att alla som skriver om alla lärjungar alltid skriver om Petrus först. Han var på en måte en självklar assisterande Jesus i lärjungaflocken. Om Jesus var borta en dag så spelade det ingen roll, för Petrus var där och han tog ansvar. Alltså, man har ju någon som liksom är reserv Jesus och som blir en typ av ledare. Även om man är en efterföljare, en som andra följer efter. Och som en sån assisterande reserv Jesus, så är det ju sån med Petrus att om det blir stille i mer än 3 sekunder så känner han ansvar. Någon får säga någonting. Därför när vi läser evangelierna så läser vi ständigt den här sättningen. Då sade Peter. För han tänkte, om det är stilla så får jag säga någonting. Och det gjorde han enten han hade tänkt igenom vad han skulle säga eller om han inte hade tänkt. För exempel, då Jesus uppenbarade sig på berget och Moses och Elia visade sig, så kommer Petrus med ett förslag. Vi måste bygga 3 hytter. Jaha, det står i Markus evangelium. Han visste inte vad han skulle säga. Och Lukas skriver, han visste inte vad han sa.
Om man inte vet vad man ska säga och när man har sagt det inte vet vad man har sagt, så kanske man borde hålla käft. Men det gjorde ju aldrig Petrus. Nej, nej, han måste säga någonting. Och av och till träffade han och av och till så var det helbom. Som för exempel när Jesus gör en slags undersökning, vem säger folk att jag är? Ja, de säger det och de säger det. Sen så frågar Jesus, men ni, vem säger ni att jag är? Då sa det Petrus. Han får säga någonting nu på vägen av lärjungaflocken. Så säger han, du är Messias, den levande Guds son. Och då säger Jesus till Petrus, salig är du Simon, för det här är inte kött och blod uppenbarat för dig, men min far i himlen. Och jag ser liksom Petrus, lyssnar ni in detta pojkar? Jag har uppenbarelsens gåva. Vad har ni? Och på den här vågen så var han i några minuter. Sen så säger Jesus att nu ska vi gå till Jerusalem. Och då tycker Petrus att han får säga någonting. Sen han har uppenbarelsens gåva och säger, det är jättefarligt Jesus, du ska inte gå dit. Så lyssnar han in några andra ord och där, håll dig på plats Satan. Och från uppenbarelsens gåva till att bli en Satan i lärjungaflocken är jättesnabbt för Petrus. Han är all in. Och när man så kommer till nattvardsfirande torsdagskvällen i påskveckan, så är det ju så att Jesus börjar med att tvätta alla lärjungarnas fötter. Och Petrus tyckte nog att det hade varit okej om Thomas eller Johannes hade gjort det. Det hade varit på sin plats, men inte Jesus. Så han säger, nej Jesus, det här kommer inte på tal. Jag ska inte att du tvättar mina fötter. Sen så säger Jesus, om jag inte får tvätta dina fötter så har du och jag ingen gemenskap. Och då säger Petrus, inte bara fötterna, men I will have it all our place. Han är all in. Det är liksom hela vägen, allt eller inget. Han går all in hela tiden. Han är en fantastisk person, självsäker och svag på samma tid. Man liksom känner den här oron när man är i närheten av Petrus. Med så mycket karisma och så lite karaktär. Måste det ända i katastrof? Förr eller senare? Hur länge håller det? Och man har ju mött några personer som man blir jättefascinerad av en period. Sen så ser man ju att det är mycket lösa stenar. Det har inte blivit någon klippa. Men det var det Jesus sa, du är Simon. Men jag ska göra dig till en klippa, till Petrus. Han tror fortfarande att han är bättre än de andra. När de går in i ett Getsemane på torsdagskvällen efter nattvarden så säger Petrus, även om alla andra kommer på fall för din skull så ska då jag aldrig komma på fall. Men Jesus sa det, sannoliken i natt innan tuppen gal ska du ha förnekat mig tre gånger. Och Petrus sa det, om jag så måste dö med dig ska jag aldrig förneka dig. Han vill så mycket. Han vill så gärna. Han vill så gärna gå all in. Om ingen andra gör det så vill Petrus det. Han vill gärna om nödvändigt dö för Jesus. Men sover över det första bönemötet. Jaha, det är lite stort att dö för Jesus. Men att be med Jesus, det är inte så många som ser det. Det är ju bara tre på bönemötet. De andra lite längre borta. Så jag sover. Man känner ju, det kommer så snabbt det där. Den stora bekännelsen. Så möter jag livet så snabbt. Min egen svaghet kommer så snabbt. Sen så har man fått ett svärd. Så när soldaterna kommit för att arrestera Jesus så är han klar. Han vill gå all in. Och svinger svärdet, hugger av överste prästens öre. Så Jesus får hela det öret och gör det. Följer helt in i gården. Sitter vid brasan och värmer sig mens Jesus är inne i förhöret. Och sen så är det tjänsteflickan som menar att hon känner igen Petrus.
Du har varit tillsammans med Jesus du. Han nekar för det. Han benekar det. Sen så är det en tant som känner igen Petrus. Jo, jag vet att du var. Då hämtar han upp ett språk som han inte har haft på många år. För verkligen att ingen ska få misstanke om att han har någonting med Jesus från Nazaret att göra, kommer alla svärorden på rad. Och sen så avslöjar de honom och säger, ja men vi lyssnar ju in dialekten. Du kommer ju från Galileen. Du är en av hans. Då för de Jesus över gården. Han vänder om och rätter blicken mot Jesus. Och jag tänker att om blick ska kunna dräpa måste det också kunna leka. Och jag tror att det inte var de i det blicket. Men han kom ihåg att han hade sagt, innan tuppen galer så ska du beneka mig, förneka mig tre gånger. Och det står om Petrus att han gick ut och gråt bittert. Det har jag gjort också många gånger. Att jag kunde. Och jag, är det möjligt? Det här kunde bli historien om Petrus. Det kunde bli inte bara the end, men det kunde bli hans ändelikt. Från torsdagsnatten så hände det någonting i Petrus liv, den bittra gråten. Men så har kvinnorna varit vid graven söndag morgon och ängeln säger till kvinnorna att de ska gå till lärjungarna och säga till Petrus och de andra. Ja, men det är ju en liten bagatell. Nej, det är ingen liten bagatell. Det är den stora skillnaden. För om man bara hade satt det till alla lärjungarna så hade kanske Petrus sagt att det gäller inte mig. Han räknar inte med mig längre. Gå och säg det till alla lärjungarna och till Petrus. Det kan hända att Petrus var på en annans plats, att han var för sig själv och grät över sitt liv. Jag vet inte det, du vet inte det, men det vi vet är att han fick en personlig hälsning. Kanske det var det som blev räddningen för dig också. Att någon på något sätt gav dig en hälsning så du tänker, Gud vet vem jag är. Gud vet vart jag är. Han räknar med mig fortfarande. Men det blev mer än en personlig hälsning. Det blev ett personligt möte. Märkligt. På själva uppståndelsesdagen. Det kan fortfarande vara möjligt att Petrus är på ett eget ställe för sig själv. Men när de kommer från Emmaus på kvällen tillbaka till Jerusalem så säger alla, han lever och han har visat sig för Simon. Är det möjligt? Har han visat sig för Simon? Ja, men vad hände där? Nej, det vet vi inte. Det är ju inte alla möten det ska skrivas referat ifrån. Kanske du också har haft ett möte med Jesus. Och bara han och du vet vad som blev sagt och vad som blev gjort. Och det förblir emellan er. Men Jesus Kristus, han sänder en personlig hälsning och mer än det. Han ställer personligen upp där vår Petrus är för att tala ut. Och senare säger Petrus till Jesus, Herre du vet allt. Du vet allt. Jag vet ju inte vad de sa, men jag tror att det har varit ett uppgör den kvällen. Så tänker jag att jag går det bra med er? Förstår ni vad jag säger? Tack ska ni ha. Så tänker jag att kanske Johannes
avslutar sitt evangelium på det här sättet. En fantastisk avslutning av ett fantastiskt evangelium. Och så många tecken som inte har tagits med i denna bok gjorde Jesus i sina lärjungars åsyn. Men dessa har upptecknats för att ni ska tro att Jesus är Messias, Guds son, och för att ni genom att tro ska ha liv i hans namn. Och så ser jag att Johannes på ett sätt lägger ned den här pennan och rullar ihop bokrullen och tänker, det här var Johannes evangelium. Fantastisk. Så är det som om anden kommer över Johannes igen. Nej, det här är inte slut. Du måste skriva ett nytt kapitel. Och jag tänker att Johannes 21 är ett nytt kapitel. Det är det nya kapitlet i Petrus liv. Och kanske du tror att sista ord är sagt i ditt liv, att som det blev så blev det och sån får det bli. Men jag känner en som skriver nya kapitler. En som tänker att det finns en vision för 2018. Det finns ett nytt kapitel som kommer. Och de andra kapitlerna får inte definiera det nya kapitlet. För han kommer och skriver nya. Och hur börjar det i Johannes 21? Jo, det börjar så här. Sedan visade Jesus sig igen. Igen. Det var alltså inte för sista gången. Det var inte slut. Han dyker upp igen. Och det är ju det Jesus gör. Han visar sig igen för lärjungarna vid Tiberiasjön. Och det gick till så. Och så står det Simon Petrus. Ja, hur har det gått med dig Simon Petrus? Ja, jag tror att det var allt i orden. Det var grejt. Det var okej mellan Jesus och Petrus. Men någon tjänst? Nej, det blir det väl aldrig. Någon ledare i lärjungaflocken, nej, det går inte. Inte efter att man har stått i Jerusalem och brukt sådana ord på att man inte känner Jesus. Och det verkar som om han är inte riktigt på plats, Petrus. Själv om han är på samma ställe där de har varit för 3,5 år sedan, så säger han att jag går ut och fiskar. Och det gör ju inget att fiska. Men Petrus, det var ju detta du lämnade bak dig som du nu går tillbaka till. Det var ju detta du la ned som du nu tar upp. Vad har hänt? Nej, jag har tappat visionen. Vilken vision? Jag trodde jag skulle bli människofiskare. Nej, det blir nog bara jobbet. Det blir nog bara jobbet och plugget. Det är nog inget mer med mig. Jag har en personlig tro, en personlig relation. Det är i orden med Jesus och mig. Men något ledarskap, nej, det finns inte. Jag går ut och fiskar och de andra säger, han är ju fortfarande ledare. Vi hänger med. Och sen så skriver Johannes den natten. Och när Johannes skriver natt så menar han mer än att solen har gått ned. Det är som om det finns ett mörke så mörkt i Petrus liv. Han fick inget. Ja, man kan få allt men ändå inte få någonting. Det är den stora tomheten. När dagen är slut och det inte har gett någonting. Det är natten till Petrus vid Genesarets sjön. Och så är det en fantastisk vändning. Det står i vers 4 i Johannes 21. Då morgonen kom. Är det här svensk eller norsk? Det här liknar norsk. Det blev plötsligt så vackert. Det var som om plötsligt grundtexten kom fram här. Jesus var ju norsk. Och så lärde han sig svensk. Men, alltså fan, vad står det på den svenska? Då, är det någon som har pappersutgaven? Då morgonen kom. Ja, men det är bara det jag vill. Det hade ju varit natt så mörkt. Och det är ju inte bara att han skriver nya kapitler. Men han kommer med nya dagar.
Det står inte att när morgonen kom, kom han. Nej, när morgonen kom stod han där. Han har stått där hela natten. Han ser dig när du inte ser honom. Han hör dig när du inte hör han. Han vet hur du har det om du tror att han har glömt dig. Fantastiske Jesus som säger, kom, följ mig. Det är ingen befallning, det är inget program du ska följa. Det är en person, medveten, och han kommer att vara trogen mot dig för hela ditt liv. Han står där, Jesus, som kommer med nya dagar. Du som tror att dagen är över, han kommer. Och sen så gillar jag att Jesus har lite tuff omsorg också. Alltså, jag gillar det här att han är utmanande i sin omsorg. Du vet någonting som syns så synd om det. Nej, men tackar. Nej, nej, nej. Åh, nej, nej. Men. Och du tycker så synd om dig själv också. Du blir nästan så, ja, det är mycket synd om mig. Ja, det är väldigt svårt med mig. Jag tycker att Jesus har lite tuff omsorg. Att han inte gör dig mindre, men att han gör dig större. Att han inte har en typ empati som gör att du mister tron på dig själv, men du får tron på dig själv. Att han inte säger att nu är det inget, men han säger försök igen. Kast ut igen, pröv på nytt. Det kommer en ny dag, en ny möjlighet. Det är 2018 nu. Det är ett nytt år. Det är ett nytt kapitel. Det är en ny dag. Det finns en ny möjlighet. Pröv igen. Och det är någonting med detta att Jesus får oss att stå upp. Att vi får oss att fortsätta. Att han får oss att pröva på nytt. Och sen så får de så mycket fisk att de får 153 fisk. Och jag förstår ju inte att fiskare räknar 153 fisk. De gör ju aldrig det. När man har fått mer än 10 så slutar man räkna. Men varför räknar de 153? Jag vet inte. Men jag har hört någonstans att det på den tiden var 153 folkslag i världen. Jag vet ju inte, men det står i Bibeln att Guds rike är som att kasta ut ett nät i sjön och fånga fisk av alla slag. Vad händer i hjärtat Petrus när det kommer 153 fisk? Är det visionen, drömmen som kommer tillbaka? Inte bara fisk i Genesaret, men fisk av alla slag som människor som ska komma till tro på Jesus Kristus. Halleluja. Det är så fint att lyssna in folk på 15 och 16 som tror att de kan ändra landet. Att de tror att de kan ändra stan. Det är någon som tror att det finns en vision som är större än mig. Om ett liv som har betydelse ut över mig och min familj. Vi kan ändra det här landet. 153 fisk. Nu är det snart slut, men det är fint. Inte det, nej. Det är inte fint. Man måste ju tala om det på ett förr eller senare. Det här om tjänsten. Ja, det är okej mellan Jesus och Petrus. Men han måste ju tala med de andra. Säga vad han tycker om detta. Jag tror inte att det är på något sätt att trycka ner Petrus att frågan kommer. Det är som om Jesus vill att de andra ska höra det Jesus har hört. Och det Jesus redan vet. Älskar du mig, Petrus? Älskar du mig? Och sen så får Petrus tre möjligheter att bekräfta att han älskar Jesus. Och att han älskar Jesus så högt att Jesus kan be honom göra någonting som kommer att kosta honom livet. Hör du vad jag säger? Jesus vet att om man ber Petrus att vara herde så kommer det att kosta honom livet. Och han vet att för att ge sitt liv för Jesus så måste man älska.
Och så frågar han medan alla lyssnar: älskar du mig, Petrus? Då kan du för mina lamm och du kan ge mat och vakta mina får. Och sen så kommer kallelsen igen. För när du var ung så spände du själv bält om dig och gick vart du ville. Men när du blir gammal ska du sträcka ut dina armar och någon annan ska spänna bälte om dig och föra dig dit du inte vill. Ja, du var en hög med lösa stenar. Men du ska bli en klippa. Du ska bli hel. Och du ska älska så mycket att även om du inte vill, så vill du ändå. För det du vill är att följa Jesus dit han leder dig. Följ mig, Petrus. Så kom den här kallelsen igen, som den hade gjort 3,5 år innan. När han hör igen och igen. Och jag tänker det. Det handlar ju inte bara om en gång i livet. Men det handlar om att lyssna in det år efter år. Dag efter dag. Att han inte bara kallade mig en gång. Men att han kallar mig på nytt. Så att jag får tänka igenom. Följer jag Jesus? Och så är det vackert. För Petrus reser upp sig och börjar gå. Så ser han att det kommer en man efter. Det är Johannes. Han är ju ingen ledartyp eller. Nej, nej. Johannes, han kom inte på plats. För det Petrus inte var på plats. Johannes var en sån typ som behövde en ledare. Och det är ju folk som behöver ledare i familjen. När farsan blev avfälling så hände någonting i familjen. När hon eller han blev borta från Gud så skedde någonting mer än bara för han eller henne. Det hände någonting med dem som var nära. Och det är så vackert att se. När Petrus kommer på plats och börjar följa Jesus igen så ser man att Johannes kommer efter. Och jag tänker, när du börjar följa Jesus så ska du få se dig och se att någon annan kommer efter. När du kommer på plats kommer några andra på plats. Och sen så kan vi läsa i vers 14 att detta var tredje gången. Och jag är så glad för att det står tredje. För det är inte säkert att det var sista gången. Tänk om det stod att detta var sista gången. Då hade ju allt varit slut. Nej, nej, nej. Det var bara tredje. Och så kom fjärde. Och så kom femte. Och jag tänker det den här söndagskvällen på Philadelphia 18. Det är ju att han uppenbarar sig och visar sig igen och kallar oss. Här är slutet. Nu tror jag har sagt det 2 gånger att nu går jag mot slut. Men nu går jag mot slut. För det är ju som när Petrus börjar följa Jesus att han frågar: vart ska vi, Jesus? Ja, fint, ni kan komma från det fantastiska lovsångsteam som har sjungit helt sedan igår. Tack ska ni ha. Det är som om jag lyssnar in att Petrus frågar: vart ska vi? Och det är som om Jesus säger: ja, vi ska till Jerusalem, Petrus. Och det är som om han tänker: nej. Jag vill till Damaskus, för ingen i Damaskus vet vem jag är. Ingen i Damaskus vet vad jag har gjort. Jesus, vi kan inte gå till Jerusalem. Det är ju bara drygt 50 dagar sedan jag stod i Jerusalem. Och svor att jag inte känner Jesus. Jesus, jag följer dig över allt annat. Över alla andra. Hjälp mig, Erik. Inte bara se på mig som om jag är dum. Förstår du inte att jag söker hjälp? Inte bara det här fåret. Hjälp mig. Ja, jag gör det jättebra. Tack ska du ha. Jag glömde. Jag bara tänker att du också tänker det. Att du får flytta till en annan stad. Börja i ett annat miljö. Skifta jobb. När ingen vet vem du är. Efter att du gjorde bort dig på julbordet. Efter att allt gick sönder den där kvällen. Och alla vet vem du är och vad du har gjort.
Men han som skriver nya kapitler i våra liv. Han leder oss kanske nettopp dit där alla vet vem vi är. För nu, Petrus, handlar det inte om sviket. Nu handlar det om upprättelsen, och den kommer i Jerusalem. Och då steg på pingstdagen Petrus fram med de 11 andra och tog till orda. Och jag tänker, tack och lov Petrus, du tar till ord igen. Du tycker att nu får någon säga någonting. Och så är det som om du ser bort på Jesus genom den heliga ande och säger, vill du att jag ska säga någonting nu? Och så säger han vad han har på hjärtat och predikar. Så 3000 människor kommer till tro och låter sig döpa. Det var berättelsen om Petrus. Men Jesus Kristus är här och han kallar dig. Och han kallar helt allmänliga människor som dig och mig. Han kallar syndare av alla slag. Och han kallar var enskild med namn. För det är personligen. Den här söndagskvällen kallar Jesus dig. Kom och följ mig. Ska vi be tillsammans? Jag vet inte om det här är första gången du känner och lyssnar in kallelsen från Jesus. Jag vet inte det. Eller om någonting har hänt i ditt liv var du har lagt ned dina drömmar och visioner. Men ved den heliga ande har orden från Jesus nått ditt hjärta igen. Så du igen vill börja följa Jesus. Men vi är fortfarande i början av 2018 och jag vill så gärna att du ska tro att Jesus vill skriva nya kapitler och komma med nya dagar i ditt liv. Och om vi nu skulle tänka att Jesus är här som han var vid bredden vid Genesarets sjö och säger till dig, kom följ mig, så kan du respondera på det. Och vi gör det jätteenkelt med att du kan lyfta en hand. Då ska vi be en enkel bön tillsammans.